Sylvanian Families. God morgon! Det kommer bli så kul idag. Och välkommen! Smaklig måltid. Kom och lek med oss. Sylvanian Families mysiga stugans stadhus. Sylvanian Families. Välkommen till mitt bageri. Knåda degen, sätt den i ugnen. Och wow, ser så smaskigt ut. Ha kul på din shopping. Baga sätt för mysiga stugans startset. Sälj separat. Kombinera för ännu mer lek.